Urbanus och Philip, har du råknat vid snär? Nej, det hade vi faktiskt inte. Nej, slett inte. Jag behöver till att det var sen andra som var nog så som har klarat nog så väl. Det Carlsens och Peter och Heireker som har studerat Flövio och sånt ting och så är faktiskt inte några gåva vanor så är det ska jag bli nominerad så heter det ska jag. Och vad kan du bruka det till? Jag tycker att det var rätt alltså vi ötlon alltså vi där finns gå om eller utanlanda och så där. Så heter det gott att rätt. Jag vill säga kan vi ta något. Vad är ambitioner har du? Ja, jag kan inte utgå för nekvebanar, men vi tar vi får i London i långa januari och vi har nek utanlanda konserter kommande år, ja. Så att det är nek sån ting till utanlanda som vi får vara vi. Är det ordentligt hemligt? Ordentligt hemligt. Hur hemligt kan det vara? Vi kan säga att det är platssällskap runt i världen som är intresserade. Det är nöker i London som är intresserade. BBC har ja okej ja. Ja BBC så kunna ett som det Sunday Best som under BBC har så sent en kontrakt som vi kan skriva under. Och vi arbetar igen nu och vi ser ju att vi fast skriva under men det är så ett tillbud där finns inte. Så det är tillbud inte något än eller kvart? Jag var inte vid omhuxade faktiskt till lötna. Så det är självklart säkert. Men mest det är att tid lyckas som kunna slå att det läser och köra på det. Är det så mycket näga pengar ut och möjligheter att tid kunna säga hade det vi satsat på eller vad? Det är att vi nu har funnit kontrakt med hon ser det att gå ut och lovande och få in och allt. Men jag tror att vi har gått folk vi och som hitchpan allt det. Och det sätter spårningar vi och allt det där så det vi får så allt nästa kurser näck vi kan få bort ur men här det ser det öliga gott ut att det betalar näck för jag och hjälpa och ordna näck och men vi är miljonärer det så det vet jag inte men bara kunna leva det hamplet så fint. Till och till Bayer the Ghost. Just